Först dagens dramatiska flygplanskapning. Ikväll har man hittills hittat kropparna av ett 50-tal personer som omkom när det kapade etiopiska planet kraschlandade utanför ögruppen Komorernas kust. Men antalet döda kan vara betydligt över 100. 16 människor räddades samtidigt ur det sönderbrutna planet. Däribland två av kaparna och en av piloterna. Det störtade planet kapades tidigare idag strax efter start från Addis Abeba på väg mot Kenya. Kaparna enligt vissa uppgifter 11 personer ska ha tvingat piloten att styra mot ögruppen Komorerna istället. På flygplatsen i Nairobi var läget länge ovisst om vad som hänt med planet. So you refusing to give us any comment, because I know nothing. In fact, I heard from the passengers. No, I'm happy. They heard from BBC and from where? En israelisk radioamatör var en av de första som fick reda på att planet kraschlandat utanför Komorerna och att räddningsarbetet påbörjats. They are severely injured and I don't know how many survivors are still inside because the rescue teams fear to approach the plane because there might be explosives. Nyheterna kan ikväll berätta att Scientology-rörelsen som ju slåss för att dess hemliga skrifter ska förbli hemliga har en egen underrättelsetjänst. Uppgiften för den är bland annat att kontrollera och tysta de som kritiserar Scientology. Scientologin ska ju in överallt. Scientologins målsättning är ju en clear planet och att alla ska bli scientologer. Det är ingen söndagsskola ledaren David Miscavige styr från högkvarteret i USA. Vi får in, jag ska säga, hela planeten, det var det handlar om. Det är alltså en världsomspännande rörelse med mål att få allihopa med. Det är så. Myndigheter och kritiker ska kontrolleras, i vissa fall tystas. Det sköts av Scientologirörelsens egen underrättelsetjänst Office of Special Affairs, OSA. Efter att 1984 har hoppat av underrättelsetjänsten i Sverige har Birgitta Dagnell trakasserats, buggats och mordhotats. Men hon väljer ändå att tala öppet. Viktiga samhällspersoner och kritiker kartläggs i rörelsens register. Man tar reda på den personens arbetsplats, bekanta, svaga punkter, alkoholproblem, drogproblem, vad som helst, sexproblem. Vad är syftet? Att kunna använda det emot. Vilken typ av personer fördes det file på? Politiker, poliser, jurister, alla samhällskategorier. I scientologernas så kallade rättvisehandledning anges steg för steg hur man genom hot ska tysta kritiker. Det gäller att få tyst på personerna, få honom bort. Det är vad det handlar om. Och det är inte frågan om, kanske som man tror i andra, det är mer demokratiska sammanhang, att man försöker prata folk till rätta, utan det är bort, den ska bort. Ja, det är jävligt mycket dirty tricks. Men det ytterst går ut på, det är att få kontroll över samhället, få makt över samhället. Sent i eftermiddags bestämde sig scientologerna för att kommentera uppgifterna i det här inslaget. Tillsammans med en egen fotograf som dokumenterade allt som sades kom tre representanter för rörelsen hit till TV4 för att förklara varför en rörelse som kallar sig kyrka måste ha en egen underrättelsetjänst. Det finns mycket attacker på oss, som du vet kanske. Jag menar, vi har arkiv på allt möjligt. Vi har arkiv på, om vi får en negativ artikel till exempel, så sätter vi in det i en arkiv. För att det är upp till mig då att följa upp det och vara säker på att svaren som ställs där eller tas upp får besvarats. Va? Och att jag kan kontakta då de personerna. Men vi har också files på allt möjligt, som till exempel studenter som kommer eller allt möjligt. Om säkerhetskontrollerna säger Tarja Vulto så här. Men det är på det sättet vår religion går ut på. Att du har någonting som du inte vill kanske avslöja till andra. Det är jättebra faktiskt att göra det liksom och komma rent. Och det är liksom en del av vår religion. Va?
I kväll hölls den omdiskuterade Miss World-tävlingen för första gången i Indien. Tusentals motståndare till tävlingen demonstrerade i staden Bangalore under hela dagen. Det blev slagsmål mellan dem och polis och halvmilitära styrkor som förvandlat stan till en fästning. 1500 personer greps. Motståndarna hade hotat att spränga lokalen eller tända eld på sig själva för att stoppa Miss World-tävlingen som de anser är kvinnoförnedrande. Tävlingen vanns för övrigt av Miss Grekland. Svenskan Åsa Johansson gick inte till final. Nu vet ni det. Vi tackar för ikväll. Vi ses imorgon. Vädret i samarbete med Skandia. Ja, en kallfront med snö har idag passerat ner över Norrland. Och bakom den här kallfronten så strömmar kylig luft ner över hela Skandinavien. Och de närmaste dagarna så är det bara södra Götaland som klarar sig undan nordanvinden. Under natten och morgonen nu så blåser en frisk eller hård vind i fjällkedjan. Och i den här nordvästliga vinden så bildas det också en hel del snöbyar. Annars så lättar molntäcket en aning i norr och i södra Norrland så får man klart väder på många håll och temperaturen sjunker ner mot 10 minusgrader. Molnigheten den ökar sedan ju längre söderut man kommer och i sydligaste Götaland så kan det bli lite lätt regn eller snöblandat regn. Och det fortsätter att vara mulet i Götaland under dagen sen och ganska milt med en 5-6 plusgrader. Längre norrut så tittar solen fram på många håll och i fjällkedjan så avtar vinden till måttlig. Och allmänt så blir det minusgrader ända ner mot södra Svealand. Och under kvällen så sjunker temperaturen snabbt i mellersta och norra Sverige och molntäcket spricker upp lite till i de norra delarna av Norrland. I söder får man fortsatt milt med ett par plusgrader. Under måndagen sen så tätnar snöbyarna här i fjällkedjan och det mulnar på lite i norr. I mellersta Sverige så kan man få se en hel del av solen men sen ökar molnigheten längre söderut. Och i nordvästra Götaland så kan det komma lite lätt snö. Och på tisdag då rör sig en frontzon med mer ihållande snöfall in över sydligaste Sverige. Och längs Östersjökusten så blåser det upp en frisk ostvind och det bildas en hel del snöbyar. Längre norrut så får man halvklart eller mulet väder och i fjällkedjan så fortsätter det att komma en hel del snöbyar. Under onsdagen så rör sig ett lågtryck med moln och snö upp över Östersjön och det kan komma in en del snöbyar över ostkusten och på Gotland. Men banan för det här lågtrycket är osäker och kanske så håller sig nederbördsmolnen borta över Finland. I Europa i morgon så strömmar kylig luft ner mot Frankrike och Italien. Och en frontzon med moln och regn sträcker sig från Baltikum ner mot Medelhavet och sen vidare upp mot Brittiska öarna. Solen och värmen den finns nere i de östra delarna av Medelhavsområdet. Hej då! Han avskedar personal och lägger ner järnvägslinjer. Hur effektiv är egentligen SJs vd Stig Larsson? Metalls Göran Jonsson propagerar för medlemskap i EMU. Hur mycket makt ska facket ha i framtiden? Möt dem hos Ekdal söndag 10:30. Invandrare begår dubbelt så många brott som personer födda i Sverige. Allt enligt en ny rapport från Brottsförebyggande rådet. Är orsaken arbetslösheten eller handlar det om diskriminering i det svenska rättssystemet? Stor debatt med bland andra invandrarminister Leif Blomberg. I Svart eller vitt, tisdag 10:45 i TV4. Följ med till Tjolöholms slott och se vem som blir Sveriges Lucia 1996. Era värdar, Rickard Sjöberg och Agneta Sjödin. En spännande och händelserik kväll med massor av tunga artister och överraskningar. Det är dags, för du vet vad... Det är uttagningen av Sveriges Lucia 1996, lördag 30 november. Nya
Nya Lotus hushållspapper med sugceller är gjort för att klara alla möjliga situationer. Titta, de effektiva sugcellerna suger upp allting snabbt och enkelt. Lotus hushållspapper har inte bara en ovanligt god absorptionsförmåga, det är också mycket starkt. På så sätt blir alla nöjda. Nya Lotus hushållspapper med sugceller. Det finns alltid ett bra skäl att välja Lotus. Hur smutsig kan man bli? Med nya Viasensitive är det inget problem. Nya Viasensitive är effektivt mot svåra fläckar och helt parfymfritt. Fler och fler väljer nu nya Viasensitive, godkänt av Astma- och Allergiförbundet. För hela familjen, stora som små. Nya Viasensitive är parfymfritt och effektivt mot fläckar. Smaka också Aladdin Gold. I en tid där många företag kämpar för att överleva kan vi på Anderson Consulting hjälpa ditt företag till en helt ny form. Så istället för att fly från problemen kan du vända dem till möjligheter. What's a woman when a man? And I know that we're headed for a fall. Girls, don't cry for Louis. Louis. Puerto Rico. Alla Vaya Condios hits på en CD. Best of Vaya Condios i din skivbutik nu. Via Ted har blivit drygare och därför lite mindre. Men har samma antal tvättar och goda tvättresultat. Nya, drygare Via Ted uppfyller nu de nya, hårdare miljökraven från Svanen och är utvecklad mot feta fläckar. Fortsätter utan fruktan.